Välkomna till Puttsnack. Avsnitt 5. Planeringsmöte. Vem vinner och vem försvinner? Årets tour inleds på planeringsstadiet hemma hos före detta champion. Han är... Det finns en viss fundering om Markebes frånkomst idag. Om det är det som gjort att det gått onormalt fort att få ihop datum. Han ryms nästan ett helt Puttsnack. Först segrar och sen andra platser och sen tredje platser. Så det räknas vid gemensamma resultat. Det hade märkt sig av det. Så direkt till kvartsfinal nu. Ja, så vi drar tre stycken. Vi får gratulera till nykomlingens tur också, Göran. Ja, just det. Vi har ju det här penalismsystemet som vi berättat om. Det för nya levelmärken. Nollningar och sånt. Sätta på stryken. Ja, vi kör. Nummer två direkt i kvartsfinal. Håkan. Mejlade jag dig. Vi är i kvartsfinal. Det är precis som du är i kvartsfinal. Och sista. Webben! Webben. Ja, får någon annan fortsätta dra. Och nu de nästa två, den som vinner av de två kommer att möta Göran då. Ja, det kan ju inte göra själv. Evefors. Evefors. Ta en till Stefan. Som ska möta... Kan de bara skylla på dig? Ja. Roman. Och segraren av Evfors och Roman möter då Göran. Och nu är det en kvart, en åttondel då. Segraren där möter Håkan sen, mellan de här två kommande gubbarna. Bosse. Som ska möta... Ja, var så. Sen David. Hasse. Hasse. Den matchen vill ingen se. Den matchen vill ingen se. På Visingsö. Vi tar den på Visingsö. Hoppas jag är fortfarande av idag. Ja. Och segraren mellan mig och Sundar, vi ska möta Janne i kvarten sen. Så det är knappt lönt och... Kan vi få en repetition så de som inte är här verkligen får höra här då? Den som vinner. Första åttondelen är det Runne och Stefan. Och segraren där möter segraren av Strömberg och Tobbe. Sen har vi en åttondel där Evefors och Roman. Och segraren mellan dem möter Göran som är vidare direkt i kvarten. Sen går vi ner till andra halvan av trädet och då har vi Bosse och Hasse som gör upp om vem som ska möta Håkan som är direkt vidare till kvarten. Och längst ner i trädet har vi Robban och Sven David där segraren möter Janne som är direkt vidare till kvarten. Jag tar 50 då, Robban. 50. För din skull, bara för att du då. Ja, det var... Bara för att du är dum. Ja. Det finns ju inget att vinna på det, men... Förutom att man inte vill vara... Jag har ju gett dig sådana odds en gång. Ja, den är aldrig mer, men en gång. Det är jag menar. Berättade han inte för en brittledare? Ja, han berättade den för brittledare. Var det meningen att det skulle gå dit, eller? Ja, några mer så gör han 6 gånger. Det är ju en golfmaskin utan dess like. Kom in, du kommer inte vara sämre än 3 om det. Han som får blåsa man slår 13 gånger. Ska jag satsa pengar där eller? Ja, det är ju bra man.